alla andra mammor var ju så himla lyckliga. Jag vill bara fly från mitt liv. Jag kände mig som världens sämsta förälder. Stackars lilla bebis som fick mig till mamma. Jag önskar så starkt att jag kunde vrida tillbaka tiden till innan jag blev gravid. Jag ville bara dö. Jag ville bara fly från det. Jag hatade mitt barn. Jag ville bara dö. Jag funderade på själv. Jag kände mig som världens sämsta förälder. Jag vill inte leva längre. Hur ska man kunna njuta när livet är absolut det sämsta möjliga? När man aldrig har mått sämre. Och så tycker alla att man ska njuta. Och ta tillvara på den här första tiden, för den är så himla mysig. Min upplevelse började egentligen under graviditeten. Jag fick, när jag var gravid i vecka 11 fick jag en hjärtinfarkt. Och när hon sen föddes och de blev upp henne på bröstet så kände jag bara att var kom hon ifrån? Vad ska jag göra med henne? Så jag höll i henne men jag tittade inte på henne. Efter en månad så började det sakta men säkert gå ner för. Jag som har levt med ångest och panik och depressioner genom hela livet tänker jag ju att det går ju över. Men det gjorde det ju inte. Det var det bara värre. Jag kände inte det här som alla pratar om. Att det är så härligt, det är så här livet ska vara. Det är så underbart, kärlek vid första ögonkastet och allt det där som man hör. Det jag kände var att jag ville typ stoppa tillbaka sen i magen. Men det går ju inte. Jag hade skapat min värsta mardröm. Så kändes det. Jag hade skapat ett liv som var tvungen att ha mig som mamma. Våra familjer var så överlyckliga över att vi hade fått en son. Och jag tänkte att det är jag som ska känna så. Det är inte ens deras barn. Och de är lyckligare än vad jag är. Efter några månader så kände jag mig helt likgiltig till mitt eget liv. Och kände att barnen skulle ha det bättre utan mig. Jag kände mycket att jag var en dålig mamma. Jag kände att jag skulle inte haft henne. Det var ett misstag, kände jag. Men hon var absolut inget misstag, utan just själva känslan fick mig att tro det. Den fick mig övertalad om att du är ingen bra mamma. Du ska inte ha barn. Jag kunde inte med att titta på henne, för jag såg ju bara att hon bad om att snälla mamma, älska mig. Varför kan du inte älska mig? Och det var ju det jag också undrade. Jag försökte liksom vända ut och in på hela mig för att känna det jag visste att jag borde känna. Jag grät konstant. Alltså jag kunde liksom inte äta. Jag bara grät. Jag låg i sängen. Kunde knappt liksom. Jag kunde inte ens ta hand om mig själv. Liksom. Så jag förstod inte hur jag skulle kunna ta hand om någon annan. Liksom. Jag bara bröt ihop, föll ihop pladask och bara grät medan bebisen låg på soffan och bara skrek. Och stora syster då stod och bara slog på mig och skrek och grät. Så att det var då polletten trillade ner, att det här funkar liksom inte längre. Men jag hamnade i ett läge till slut där jag kände att jag kan inte ha det så här längre. Och jag hade varit ute och kört bil och än en gång hade de här tankarna kommit. Och jag kom hem och sa att jag kan inte, det är inte ett alternativ att leva så här. Så då ringde jag själv och fick komma in på ett läkarbesök och så blev jag inlagd. Och fick en jättebra läkarkontakt. Det var väl att mer eller mindre vilja ta livet av sig, fast det var just det att man ville dö fast man ville inte försvinna. Att jag tänkte lämna min man och mitt barn. Jag tänkte att det är så bra att han har en pappa som tar hand om honom och jag behövs inte. Man blir väldigt ensam när man mår så här och när det inte finns någon som kan förstå vad man går igenom. Man är på botten och skriker efter hjälp, men man har ingen som kan lyfta upp en.
Hon var nog 6 veckor tror jag, när jag själv insåg att jag har nog en förlossningsdepression. Och min BVC-sköterska var jättebra, för hon, när jag berättade någonting så fyllde hon i. Och det här tabubelagda att faktiskt inte må bra i den här tiden när barnen är så himla små. Och sen dessutom då ovanpå det bli inlagd några dagar på sjukhus för att jag var så djupt deprimerad att jag inte ville leva. Jag känner enormt mycket skuld och sorg för det som har hänt. Jag känner att jag blir väldigt rädd för att jag har förstört relationen mellan mig och min dotter. Att hon har tagit skada av det här. Väldigt rädd att hon på någon nivå tror att jag inte tycker om henne. Mitt råd är att faktiskt be om hjälp. Att våga göra det och att alla tankar och känslor och det man bär på, det allt är okej. Det är okej och det finns hjälp att få. Stressa dig inte frisk. De tar det tid att bli frisk. Ha inte bråttom. Det är okej att bara tänka på sig själv och det är okej att bara fokusera på sitt egna liksom. Våga säga till när du behöver avlastning. Det är inte fel. Du gör det inte för din skull, du gör det för ditt barns skull. Och allas bästa skull. Men i stunden känner man att man gör något själviskt. Och det är inte själviskt att be om hjälp. Och försöka inte försköna hur läget är, utan berätta precis som det är. De kan hjälpa till.